och välkomna till veckans bästa dag. Det om det. Wow, dude. Wow. Eller? Ja. Ja, alltså, wow. Eller? Ja, nej men på riktigt, det finns inget annat sätt. Det finns det enda ordet som vad fyller. Vad har hänt, Martina? Jo, det hände så här att någon kom på att vi skulle turas om och ta med oss frukost på fredagar. Och då har alla varit väldigt duktiga och tagit med sig goda frukostar. Och den här veckan så kom någon sa något om något och så sa jag, tänk en julsmörgåstårta. Det vore ju så gott. Och sen så tänkte jag högt och sa för mig själv, jag kanske ska göra det på fredag när jag ska ta med mig frukost. Ja, det var ju dumt, men... Dumt, naturligtvis. Tursamt, lyckosamt. Men sen så tänkte jag på det där och det var folk på Twitter och annat som liksom tipsade mig om att man kan göra det. Och så tänkte jag, vad fasiken, jag får testa helt enkelt. Och nu har jag gjort en julsmörgåstårta efter konstens alla regler. Jag hade ju panik igår och var mycket rädd bis. Men det gick bra. Bitvis mycket rädd. Jag skulle till exempel använda en sån här stavmixer för första gången i mitt liv. Wow, har du inte? De är jävligt kul. Det gick bra. Ja, det gick bra. Men jag var rädd. Förlåt, för jag bara fråga. Fastade inte du igår? Jo. Man kan fortfarande laga. Jo, men kan man Nej, men jag smakade, men det är inte som att man äter liksom 500 kalorier av det man smakar. Nej. Så jag tror att det gick bra. Det gick jag har smakat av allting. Som man ska. Och vad blev resultatet av denna stundvisa panik och briljanta? Ja, det blev ju en julsmörgåstårta. Gjorde du det här när du kom hem från jobbet igår, alltså när du var ensam? Ja. Och gick det liksom hela dagen? Ja, det här tog ju ganska många timmar. Ja, men det förstår jag. Det är mycket med juni. Det tog en stund, för jag var också lite panikslagen, men det gick bra. Och sen fick man vänta med att de här dekorationerna ska läggas på samma dag. Så det fick jag göra här i morse. Så fick jag ta med mig jättemycket grejer. För det ska ju vara jul. För jag såg att du parkerade här ute. Jag hade så mycket att bära. Alltså det blir bara, vet du vad? Jag tror att det här är din relativitetsteori moment. Är du med? Ja, det känns vi som att det här kan bli en jädra bra dag. Ja, men vi vet ju att du är boss i köket sen tidigare. Men det här är din E equals MC square. Man bara, va? Hur kom du ens på? Ja. Det är en otrolig smörgåstårta. Det här är en smörgåstårta. Det här är smörgåstårtan. Jag hoppas att alla kommer att känna så när vi har smakat på den också. Hoppas. Ja, just det. Men den ser ut som smörgåstårtan så här långt. Den ser fin ut faktiskt. Jag vill smaka nu, ja. Men du får vänta tills alla har sett den, för personligen älskar jag folks reaktioner. Jo, visst. Jag förstår. Whatever. Men jag förstår det. Shit on my parade, why don't you? Men så snabbt som möjligt ska vi smaka på smörgåstårtan. Fy fan, det ser god ut. Det är inte något att vänta på. Simon, hallå. God morgon. Här är det julsmörgåstårta som gäller. Jag undrar om jag klockan 7 toppar med nyheten morgonpasset till Petri slår rekord populärast i världen. Får jag också smaka då? Det får du absolut göra. Du är välkommen. Det är trots allt en sann nyhet. Så. Den är rätt stor, va? Så Det räcker till alla. Jag tar med mig hela redaktionen. Nej. Du får skynda dig att ta första. Okej, jag ska inte säga någonting. Nej, ta bara. Kom bara, du Simon. Okej. Vi ska börja i Filippinerna där nästan 4 500 personer har bekräftats döda efter tyfonen för en vecka sedan. P3. Och i natt kom det första svenska hjälpplanet till stan Tacloban. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap är på plats och ska bygga 3 läger till FN-personalen som är där. Livsmedelskedjan Coop har blivit hackad och fler än 140 000 kunders betalkortsnummer och kontaktuppgifter har kommit ut. Men Coop säger att inga kunder riskerar att förlora några pengar. I ett helt år har känsliga patientuppgifter legat helt öppna för tusentals landstingsanställda i Jönköpings län. På grund av ett fel i det nya fakturasystemet så har alla som hanterar fakturor kunnat se vilka personer som till exempel har fått vård i ett annat landsting. Snart får Sverige sin första bitcoin-bankomat. Den ska stå i Stockholm och växlar alltså vanliga kronor till internetvalutan bitcoin. Den allra första automaten i världen kom upp i Vancouver häromdagen och fick stora rubriker. Mer om det under morgonen. Andra rubriker idag. Regnskogsövlingen i Amazonas har ökat med en tredjedel på ett år. Nu kallar Brasiliens miljöminister till krismöte. Och Irland och Spanien har fått ordning på ekonomin. Nu vill de gå ur räddningspaketen. Jag uppdaterar dig med nyheter varje halvtimme. God morgon! Basti med Of The Night
i morgonpasset i P3. Upp och nedgångar. Ja, det går ju snabbt. Alltså, jag var själv väldigt, väldigt glad uppspelt när jag kom till jobbet. För jag är så nöjd över att jag klarat uppgiften. Det är en stor uppgift för mig att göra en sån tårta. Aldrig gjort det förut. Nej. Så nöjd över att det var så roligt att dekorera och att den blev så fin. Fantastiskt. Eller dem, för jag har gjort en liten vegetarisk också. Till Charlotte. Ja. Och sen var det jättekul när ni kom och fick se era reaktioner och ni var så glada. Och det var jag kände, det här är den bästa dagen på länge. Det ser ut som en köpetårta. Det är så fint och glatt allting. Jag har inte ens sett en köpetårta som ser så bra ut. Nej, kan faktiskt. Säga. Det är det största du har gjort so far. Allt det här underbart. Men. Och Juni men, är bra. Men. Alltså när jag fick Juni var den bästa dagen. Men det här är den näst bästa dagen i mitt liv. Men nu märker jag att det här snabbt kan vända också och bli mer av ett irritationsmoment. Mm. För nu är det någon som är så här, jag tror jag smakar tårta. Jag vill hålla jag kanske behöver provsmaka en köttbulle. Och det är någon som hovrar runt bordet där borta. Så. Och någon annan som måste komma nästan som en ivakt. Man, please step away from the cake, mate. Tänk på att jag har diabetes. Ja, precis. Just det, så då borde du kanske inte äta den. Jo, det borde jag. Visst. Akta, för hennes humör är ett tickande bomb. Och plötsligt började hon smäda tårtan också och skrika skällsord. Då var du jättearg ett tag för att du inte fick komma åt den. Alltså jag tycker det här är faktiskt otroligt. Vi har ju jobbat tillsammans i 5 år och jag har aldrig sett Hanna Hellqvist så otroligt ansatt och pressad i sitt jobb. Alltså, och det är 5 år. Vi har varit med om allt mellan himmel och jord. Ja, visst. Vi har stått ut på gator i New York med råttor springande som kring fötterna och haft olika partipolitiker. Jag har varit i Falköping. Ja, ena prövningen efter den andra. Men jag tror att det är någonting som kommer knäcka nu. Så är det din smörgåstårta. Ja, men det är också just det här att jag nu i min egoism vill se den övre redaktionen. Ja, jag vill inte att någon ska skära i tårta. Och det där skon klämmer. Men vi kan ju inte vänta. Kan inte vänta på Louise, det kan vi inte göra. Nej, det kan vi inte göra. Hon kommer inte först 8. Men vi kan vänta tills Charlotte har kommit. Alltså jag säger här. Charlotte. Rappa på mig, Charlotte. Jag säger Hanna för president. För den här pragmatiska sidan utav henne också. Vi kan inte vänta på Louise. Nej, precis, inte. Det är bara bort med dem. Statsminister Hellqvist. Älskar Louise, men liksom vi börjar när alla andra. De många måste gå före de få. Ja. Så att, vad heter det då? Opportunist? Nej, vad heter det? Ja, men det är så. Alltså, kan du tänka på tom mage? Nej, precis. Honk. Tror att jag tar med julmust? Ja, men du vet... Precis. Men, fy fan, det var... Bara en liten grej. Är det verkligen smart att dricka jättemycket julmust nu så kommer du inte kunna få i lika mycket smörgåstårta? Jo, hon kommer att få i sig. Du kommer väl att få i dig minst. Hon trodde att Ser du? Okay. När hon trodde att prövningen inte kunde bli värre gjorde hon misstaget av att dricka... En liten julmust. Det här är Peter dokumentär. Hanna Hellqvist, Rage. I morgonpasset. Ja, som ni kan se finns det ingenting kvar av studion efter Hanna Hellqvist tappade totalt över smörgåstårtan. Tårtan är kvar. Vi ska strax äta. Det är bara smörgåstårtan som är sig lik. Åh gud, tänk om den är som en kokosnöt. Ja, det vet vi inte hur den är inuti. Vi får det var roligt, man kan göra en hel film om någon som är jättesugen på smörgåstårta. Så händer det en massa stolliga saker och så den får aldrig tag på smörgåstårtan. Det är faktiskt precis när den ska sätta sig och skära sin första tugga, då dör mor. Det där är så Hasse och Tage film. Ja, men liksom. Det är den typen av men det känns faktiskt som en jävligt rolig premiss alltså. På riktigt, alltså, det är en sån film som den har en sån meningslös premiss att det kan bli hur briljant som helst. Och det måste vara jättedum humor. Jag älskar också, för att vända fokus tillbaka till mig själv, hur mycket kreativa idéer som kommer från den här. Nu kommer vi att göra en film. Ja. Jag kommer väl att starta en slags smörgåstårtekarriär. Japp. Det är nästa kokbok. Tre män och... Oj. Den vill jag inte se. Tre män och en rap. SF-film presenterar. Öde ö sitter Hanna Hellqvist och två okända män hackar på en smörgåstårta. Det blir Hannas castaway. Den här smörgåstårta kommer bli hennes Wilson. Ja. Är det inte en fredag? Va? Nej. Ja, men den här... Va? Nej, nu får vi ge dig en liten smak. Vi tror att du börjar tappa det. Det känns som en köttbulla. Va? Nej, man får inte förstöra. Va? Vad säger du? En liten köttbulle. Nej, ingen köttbulle. Plötsligt så bestämmer du tydligen om smörgåstårtan. Okej, får hon ta en köttbulle? Inte från smörgåstårtan, nej. Nej. Du kan ta en i köket. Ja, det kan du göra. Ska du verkligen fylla magen med en massa köttbullar också? En.
Florence and the Machine med Spectrum. Fick du i dig en köttbulle? Mm. Mm. Bra. Det var ju väldigt liten, ja. Men delikat. Bra. Nu har vi ringt till Riga i Lettland och där finns Sandra. God morgon, Sandra. God morgon, god morgon. Hej, Sandra. Hey. Vad gör du i Riga? Ja, jobbar. Med vad då? Jag jobbar för ett företag som heter Atea. Det finns andra företag IT-service. Men hur hamnar du i Riga då? Kärleken, såklart. Kärleken. Det är den där kärleken. Ja. Hur länge har du bott där? Nu har jag bara bott här sedan i juli, men jag bodde här mellan 2007 och 2009 också. Så jag har liksom mellanlandat lite i Sverige under tiden. Okej. Okay. Men vad pratar man för språk? Vänta nu, Riga. Lettiska. Lettiska. Kan du prata det? Ja, jag svarar runt latviska. Oj, oj, oj. Lärde du dig det när du kom dit första gången eller har du någon anknytning till Lettland? Nej, jag har ingen anknytning alls, utan jag tyckte det var lite A och O att lära sig ett språk om man ska bo i landet. Så jag satte mig på universitetet och pluggade. Ja, coolt. Är det svårt att lära sig eller? Ja. Ja, jag får väl ändå säga att det inte är en av de lättaste språken att lära sig. Så jag har fortfarande väldigt mycket problem här med grammatiska grejer. Ja, vad häftigt. Men du, hur är det i Riga då? Om jag ska ta just nu så är det faktiskt en väldigt härlig morgon. Det börjar bli kallt. Mm-hmm. Jag väntar på vintern och snön. Så nu ser det faktiskt ganska grått och trist ut här, om jag ska vara ärlig. Men vad gör man i Riga for fun? Det finns så mycket att göra. Mm-hmm. Det finns härliga klubbar, mysiga kaféer och speciellt nu till jul så kommer det massa julmarknader och så vidare. Vad mysigt. Jag har aldrig varit i Riga. Är det en vacker stad? Det är jättevacker stad. Mm. Gamla stan och allting sånt. Så att, men jag skulle nog ändå ta och rekommendera att man åker hit på sommaren som första gången. Alltså? För då är det som vackrast. Okay. Men det är också en annan charm när man åker vid juletid i december och ser allt det här med julljusen och marknaderna och så vidare. Det låter underbart. Mm-hmm. Mm. Är de bra på att liksom fira och dekorera till jul? Ja, det är de. Ja, mysigt. Det får jag väl ändå säga. Ja, de har redan börjat dekorera, det är framme. Underbart. Men tror du att du kommer komma hem eller har du blivit en utvandrare? Jag kommer komma hem. Ja, har du? Okej. Okay. Ja, det är fantastiskt, men det är inte så fantastiskt. Tar du med dig kärleken? Vet din kärlek om det här? Ja, precis. Kom, vi ska bara ta ett flyg. Jag vet om det. Vart är alla mina grejer? Bara kom. Jag har en överraskning. Men hur länge blir du kvar där då? Jag tror vi satt denna gången nu när vi flyttade hit och för andra gången så sa vi i alla fall 4-5 år. Så det är ju ett tag kvar. Mm. Mm. Men det låter som att du trivs ganska bra ändå. Ja. Det är ju ganska nära hem. Det är bara ett flyg på en timme eller så tar man färjan över och då kan man ju det är lugnt. Ja, jag fattar. Mm. Du lyssnar på morgonpasset där. Ja, varje morgon. Underbart att höra. Då ska vi spela din låt. Vad har du valt och varför? Jag har valt Jatty Ranks med I See You. Mm. För att du gillar den bara. Eller är det en stor hit i Riga? Nej, det vill jag väl inte påstå. Jag har inte direkt hört den här. Jag tycker bara att den är jävligt skön. Och, låt att lyssna på. Underbart. Du, jättekul att få prata med dig, Sandra. Detsamma. Ha en fin helg. Ja, detsamma. Ta hand om er. Ja, det är detsamma. Hej då. Hej då. Jatty Ranks med ICO, det var ju en önskelåt. Och den var önskad av Sandra som bor i Riga i Lettland. Ja! Man är välkommen att önska låtar var man än bor. I världen. I världen. Mm. Det är internetet som ser till att allt går. Teknik under. Ja. Så det ni ska göra är att ni ska go on the line. Som jag för mig att Sandra sa. Sa hon det? Ja, det är ju från The Internship. Rolig komedi. Speciellt om jag jobbar med IT. I alla fall. Go on the line och klicka vidare till Sveriges Radio. Eller skriv in Sveriges Radio och sen klicka vidare till morgonpasset. Där. Önskar en låt, pluppen, ska vi trycka på. Mm. Fyll i! Ja, fakta. Nu hörde ju hur roligt vi hade. Vi pratade med Sandra. Mm. Och så roligt kan ni ha det. Ja, jag vet! Step away from the cake, ma'am! Ändå fint!
Älskar, älskar, älskar folks reaktion. Kolla, nu har Charlotte kommit, Hanna. Åh, ja. Hurra! Jag det, vad läser du? Nej, det var ett jätte... Ett jätteargt sms bara. Va? Jaha, okej. Okay. Ja. Kan vi vara arga så här tidigt på morgonen? Ja, någon tycker att jag är fet och att jag rapar och att jag ska försvinna från morgonpasset. Ja, ja. Men det var väl ganska onödigt att börja dagen med 3 spänn på sånt. Ja, hur? Kan vi hålla en god ton? De är också jättearga för att vi pratar om mat. Jaha, ja, men det är alltid känsligt. Jag fattar den grejen. Det var det första smset som kom, var någon stackare som inte skulle få äta förrän klockan 9 eller vad det var. Och så jättehungrig. Och så har man någon torr smörgås med sig som man ska vänta med. Och så sitter folk och bara, ja, här har vi ju smörgåstårta idag. Mm. Jag vet, det kan vara tufft. Men samtidigt, bit ihop. Bit ihop och häng med. Ja. Och sluta vara så haterish, trolljävlar. Ja, idag ska vi vara snälla. Christian Antilla och El Perro del Mar med Säg nej till mig. Simon, är du där? Jag är här. Det var bra, för att nu är det nyheter här. Det är det, och det ska bland annat handla om tusentals betalkortsnummer har läckt ut efter en hackerattack mot Coop. Men P3 Nyheter klockan 7 ska börja i Filippinerna. P3. Det har gått en vecka sedan tyfonen slog till mot Filippinerna. Hittills har nästan 4 500 personer bekräftats döda. Och nu har många filippinier själva börjat hjälpa till i uppröjningsarbetet. Så här sa vår korrespondent i stan Tacloban, David Karlqvist, för en stund sedan. Vad som framförallt har kommit igång nu, det är att Taklobans invånare börjar engagera sig mer och mer själva i räddningsarbetet, uppröjningsarbetet och återställningsarbetet. Här på Taklobans stadshus där jag sitter just nu så har de flera bord där man kan komma och frivilliga anmäla sig för att hjälpa till att rygga vägar till exempel eller forsla åt kroppar till exempel. Behovet av hjälp är ju oändligt i Tacloban. Vad är det som behövs allra mest just nu? Behovet av vatten är alltid det mest akuta. Ute i de andra orterna längre ut från stadskärnan så att säga så är hjälpbehovet ännu större. De orterna har inte nått av hjälp i samma omfattning än. Men här inne i Tacloban så pratas det mycket nu, och borgmästaren som jag pratat med för en liten stund sedan sa att vad vi framförallt behöver är generatorer och el för att kunna organisera oss. Vi måste organisera oss mer, få igång räddningsarbetet på en stor skala med alla invånare, och för att det ska kunna gå så måste det finnas mobiltäckning till exempel. Det finns bara mobiltäckning precis runt stadshuset nu. Och det var Marianne Hasloff som intervjuade. Matvarukedjan Coop har blivit hackad och tusentals kunders betalkortsnummer har kommit ut. Reporter Jonas Fredén berättar mer. Ja, om du är kund hos Coop och använder den så kallade hotellpremien, då är det bäst att du kollar transaktionerna på betalkortskontot. Kanske har du blivit bestulen av hackare utan att veta om det. Hackarna har kopierat en datafil med inloggningar till tiotusentals kunder. Men ingen riskerar att förlora några pengar enligt Coop, som polisanmält intrånget. 4 högt uppsatta israeliska officerare som gick ombord på Ship to Gazas fartyg kommer bli polisanmälda av Ship to Gaza. Det är bland annat författaren Henning Mankel och riksdagsledamoten Mehmet Kaplan som anmäler israelerna för kapning, grovt rån, grov misshandel, olaga hot och olaga frihetsberövande. Jihad är på väg. Att dö på Guds väg är vår högsta önskan. Ja, så har en svensk man predikat till unga barn utanför Aleppo i Syrien. Vi rapporterade om det här tidigare i veckan, och både folk i Syrien och andra arabisktalande tolkade det här som att mannen rekryterade barnsoldater. Men Jan Järpe, som är professor i islamologi, håller inte med. Ska man jämföra det med det som när man låter barn upprepa något i söndagsskolan? Alltså att det är en religiös formel som man kan upprepa. Fler och fler hotar att ta sitt liv när de pratar med kronofogden. Hot om självmord är till och med vanligare än hot mot personalen. Och bara i år så har 140 personer hotat med självmord, det skriver Metro. En anställd på en förening för skuldsatta berättar att folk är desperata och kommer med kronofogdens brev i ena handen och pillerburken i den andra. Det ser ut att bli en molnig dag i Götaland, förutom i öst där solen kan titta fram. Det blir grått i Svealand också, och Dalafjällen kan räkna med snö i eftermiddag och regn i öster ikväll. I Norrland så rör sig snömoln in över fjällen som drar vidare österut i eftermiddag och övergår till regn i södra Norrland.
mellan 5 och 10 grader i söder till några minusgrader längst i norr. Petra Nyheter är tillbaka 7:30. Tillbaka till morgonpasset nu. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.